Basket så, för i natt drar säsongen igång för WNBA. För den svenska stjärnan Amanda Saui blir det debut i den nya klubben LA Sparks. Laget är helt fantastiskt, helt ärligt. Jag trodde inte att jag skulle vara här. Jag trodde att jag skulle åka tillbaka till New York. Men jag är så tacksam för att jag är här och spelar nu för Sparks. Vilket är ganska sjukt. Det är fortfarande så overkligt. LA Sparks är en tungviktare i WNBA även om man inte vunnit ligan på 5 år. Saui har spelat för New York Liberty sedan 2016 och har nog haft ögonen på sig sedan hon gjorde 37 poäng i en match mot just Los Angeles-laget 2019. I natt väntar Denver i premiären och Saui är beredd på att ha en ny roll i sitt nya lag. Men det verkar som att jag kommer att ha en bra roll där jag får spela. Haft jättebra konversationer med coachen Derek om att vara ett hot och inte bara som förr när jag till exempel var i New York att liksom vara en rollspelare, utan nu liksom en del av laget och verkligen produceras på det sättet.